Jag går runt en sväng och låser, så slår du igen ytterdörren när du går. Ja visst, jo, men jag stänger lås här. Ja, hej. Ja. Och hur kom du in när dörren ska vara låst? Men jag har ju pratat med tjejen, jag har... Vilken tjej? Jag har tillstånd att vara här. Klockan är 4, då ska alla vara ute, för då ska alla dörrar låsas och jag ska gå hem. Nej, men nu... Och var har du hittat den där rullstolen då? Den jävla container? Nej, så kan du väl inte säga... Åh! Kom nu! Vad gör du? Nu, kom! Kan du ta lite lugnare? Nej, det här är... Kom i... Nej, men... Nu får det vara nog! Faktiskt, vänta! Inte ett sätt att behandla folk här! Hjälp! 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 Kom här! Res på dig! Krympling! Förlåt, men vad håller ni på med egentligen? Han satt kvar här, han ska ut. Så jag löser mig inte konflikter i alla fall. Jag tycker det här var fruktansvärt onödigt. Ja, men han vill ju inte gå. Försökte strypa mig, den galningen! Han är ju... helt från fettet! Ja, vi har ju pratat om det här tidigare. Jag tror vi får ta upp till styrelsen igen. Och jag tror att innerst inne förstår du nog att så här ska det inte gå. Ja, men du vet ju själv vad det är. De sitter kvar och pundar på nätterna och stjäl grejerna. Vi måste ha ut dem ju. Jag försöker ju bara redigera här. Handikappar jag ingen pundare. Snack. Ja, du har ju tur att inte inträffa något allvarligt. Och jag tror att du klarar undan oskadd ur det här. Ja, Ubbe är i och för sig en väldigt fin och god människa innerst inne och väldigt duktig vaktmästare och klippa här, och jag vet inte riktigt hur vi skulle klara oss utan honom, men du ska förstå att han har ett lite hetsigt temperament och så att säga principfast av sig, så att han kan bli lite hetsk om man inte riktigt går hans vilja till mötes. Och jag har nog inte fått tillfälle att bli presenterad för det tidigare, men Lennart heter jag. Ja, jag heter Jorma. Ja, det verkar vara ett väldigt ambitiöst projekt du håller på med. Ja, jag håller på att slutredigera den här videon till handikappsföreningen, och sen kommer den här galningen in och försöker strypa mig. Ja, jag tror att det lilla bråket här, incidenten, det upprinner som var nog där med våra stängningstider. Det är 4 vi stänger här, och någon här har ju räknat ut att Ubbe här har använt 2 år sammanlagt till att bara gå runt och släcka och stänga låsar och så nu förstår vilka summor det handlar om till sist, va? Jag ser dessutom att du är rörelsehindrad här, och för dig gör ju det saken inte mycket lättare precis, utan det kan ju hända otrevliga saker. Jag vill inte gå in i detaljer, va, men om du skulle till exempel gå på toaletten och det skulle kunna hända en olycka där, så är det ju ingen här eller någon personal som skulle kunna hjälpa dig, va? Och i en sån situation, jag och föreningen skulle inte vilja ta ansvar för en sån sak. Nej, jo, det har ju hänt en del tråkiga saker för mig också. Jag förstår den synpunkten, men men jag kanske skulle komma imorgon då på kontorstid och slutföra det här. Ja, det är ju inte så enkelt, va? Det har varit väldigt svårt här, men vi har varit tvungna att göra en hel del hårda omprioriteringar då. Och då måste man ju göra ett val när man gör en prioritering. Vad är det man väljer och vad man inte väljer? Och vilka det drabbar och vilka det inte drabbar. Och den formen av prioritering vi gjort har vi gjort med utgångspunkt att det ska drabba så få människor som möjligt här i föreningen. Och där kommer ditt projekt i kollisionskurs med föreningsriktlinjen, va? Och nu menar jag inte dig som är handikappad här, va? Men vi har ju haft fler andra projekt här i föreningen. Och det var ett stort projekt, va? Det var något år sedan här. Men nu slumpar jag så att de här människorna som var med i det här projektet, de var också rörelsehindrade och handikappade. Och det var flera stycken, va, som var samtidigt. Och
Allihopa de hade fått sina nya fina rullstolar från landstinget med sådana lite hårdare däck. Och vi tänkte inte på det och de tänkte inte på det heller, va? Det var ingen som tänkte på det och ingen menade något illa. Men jag menar att det blev så tokigt att det skedde ju en fruktansvärd förslitning på golven här. Och du ser, vi har ganska mycket ytor här. Det var så illa så vi var ju tvungna att byta alla golv. De här mattorna du ser, linoleum på hela lokalen. Och då kvadratmeterpriset på det här golvet, det var 200 kronor per kvadratmeter. Och vi har en sammanlagd yta med sånt här golv på 750 kvadratmeter. Så materialkostnaderna för golven var 150 000 kronor. Och sen tillkom det ju en kostnad för typ mattläggare. Sen kunde vi inte använda lokalerna på en hel månad, så det blev en hel månads hyra. Och sen var vi tvungna att utrymma lokalen och magasinera möblerna, så hela kalaset slutade på 375 000 då. Det höll ju på att sänka hela föreningen ekonomiskt, men som tur var så hade vi fler projekt som kunde stötta upp verksamheten här, så att det har gått på kryckor sedan dess och vi har inte återhämtat oss sen den här smällen. Därför är vi så att säga återhållsamma här med våra utgifter, va? Och det är inte bara mot dig, utan det är flera av våra medlemmar som har jobbat aktivt, och flera som känner av det här och kanske tycker att vi är lite futtiga och snåla av oss. Och det är ju så banalt, eller du tycker det låter fånigt, va? Men jag och vi i styrelsen, vi har ju fått försaka en hel del vi också. Och sådana här saker som att bara skriva protokoll, det gör vi på baksidan av gamla utskick och stensiler, va? Att vi kan inte ha några nya papper när vi gör våra anteckningar. Jaha, jo, jag förstår, men jag ser att du har jobbat väldigt mycket och länge och hårt med den här filmen, och det ser ut att vara en bra och angelägen film. Ja, det är hårt jobb. Jag tänkte att du kunde slutföra det, men då tänkte jag rekommendera dig ett ställe, och det heter Filmcentrum. Har du hört talas om det? Jo, jag har nog. Jag tror att du skulle vara välkommen dit. Det är väldigt entusiastisk personal och de har ju resurser och liksom skulle kunna säga tillfredsställa det behov du har då, som i din situation. Jaha. Ja, det är för sig, man måste nog betala lite när man är där. Ja, 100 kronor i timmen kostar det och... Jaha. Men ja. Jag tror att du skulle kunna få hjälp med de pengarna, ja, genom till exempel arbetslivsfonden. Det skulle kunna vara någonting för dig, va? Ja. Det kanske är möjligt, ja. På sikt så skulle det väl vara roligt om du kunde komma hit och visa din film. Vi skulle kunna ha ett seminarium här, va? Vi har ju våra tisdagskaféer här för medlemmar i samlingslokalen. Och, ja, vi vet när du är färdig med film så skulle vi kunna visa din film och en presentation av dig som person och hur du ändå gått vidare i livet. Jaha, men det låter ju bra. Det är ju synd att jag inte hunnit bekanta mig så mycket med dig under tiden du varit här, men det är ändå roligt att du har kunnat vara här, och jag tror att du säkerligen har fått ut en hel del av den här verksamheten och av oss. Och du har ju ändå på sätt och vis bidrag till din utveckling. Jo, det är faktiskt sant. Men så därför skulle jag se det som att det här projektet du har jobbat med, som varit givande både för dig och för oss som förening, att det på så sätt är avslutat, kan vi säga. Mm, jo. Kort sagt, jag vill tacka för den tiden som har varit. Och det är trevligt att råka, så jag vill önska dig lycka till. Och... Ja, det var ju lite tråkigt att det hände så här. Mm. Okej, hej med dig. No. Hej då. Hej. Och tack ska du ha. Ja, tack. Hej. Ja. Hej då. Sammanfattningsvis vill jag säga det att det har varit ett väldigt fint och lyckat år för oss allesammans. Våra mål har vi införfriat med råge. I några smärre fall har det förekommit konflikter och
några problem som vi känner till. Men det har inte varit värre än att vi lyckas lösa dessa i en anda av gott samförstånd.